4, 3, 2, 1. Körstart 350. Vänster 6 över litet, krön 50. Höger 2 plus i vägskäl till. Vänster 2 minus i vägskäl, 80. Vänster 2 plus. Vänster 2 plus i hårnål, höger plus i vägskäl, 80. Krön i höger 4, nyper något. Vänster 6, 80. Vänster 3 plus till vänster 4 plus till höger 4 vid krön, 100. Höger 4 vid krön, 100. Vänster 5, 50. Höger 4 plus, 80. Vänster 3, 80. Höger 3 plus över krön, nyper, 60. Höger 3 plus över krön, nyper, 60. Vänster 4, 40. Vänster 5 minus, öppnar och nyper, 100. Höger 5 över krön, 30. Vänster 3 minus, 100. Dubbelvarning, höger 6 till vänster 5 minus över krön, omgående höger 2 minus, hal, 120. Vänster 5 minus över lyft i höger 4 plus, 150. Öppen vänster 1, 200. Höger 6, 40. Vänster 5 minus över krön, höger 6, vänster 4 plus över krön, 60, krön omgående, höger 2 plus, 80, vänster 5, 80, vänster 5 minus över krön, 80, dubbelvarning, höger 4 plus till kort, vänster 3 över krön, 40, höger 4 plus över krön, 200, vänster 4 plus över krön, 10. Tvär hårnål höger i vägskäl, öppnar, 100. Vänster 4 minus upp, krön 40. Höger 4 plus över krön, 40. Vänster 1 i vägskäl, upp till krön, till krön, upp till krön, 60. Vänster 4, nyper något, förbi vägskäl. Litet krön till höger 4, plus över krön. Till vänster 4, 40. Vänster 2, plus. Till höger 4, över krön. Till höger 4, över krön. Till vänster 3. Krön 30. Höger 3, minus över krön. 80. Vänster 3 plus till höger 5, nyper 4 minus, 40. Vänster 5 minus till krön, 40. Vänster 3 minus, 50. Sen vänster 1 i vägskäl, genom bom, 50. Vänster 1 i vägskäl, genom bom, 50. Krön 40. Vänster 5 minus över krön till höger 4 plus över krön, 50. Höger 3 plus, 40. Vänster 4 minus över krön, 80. Hårnål höger i vägskäl. Krön, vänster 5, 80. Höger 4 plus, upp, nyper något över krön, 60. Vänster 3 minus, 60. Vänster 3, 60. Höger 2 minus, 40. Vänster 2 minus, upp, 50. Vänster 2 plus, 50. Höger 5, 80. Krön höger 6, vänster 4 plus, 50. Höger 6 över krön, krön 20. Vänster 5 i höger 1 i vägskäl, smal. Till krön 180. Höger 1 i vägskäl. Höger 1 i vägskäl.
Vänster 5 till krön, ner 60. Höger 4 plus 200. Varning. Vänster 5 över krön, ner till höger 1 i vägskäl. Vänster 4, 80. Höger 5 minus 120. Vänster 4 plus 200. Höger 3, 60. Höger 3 minus. Vänster 4, 150. Lite krön 60. Höger 1 i vägskäl. Till H0 vänster i vägskäl. 100. Höger 5, 60. Vänster 4 minus 80. Höger 4, nyper 3 minus. Nyper 3 minus i vänster 5 minus 120. Krön i vänster 5 minus 200. Krön och bro 200. Höger 5 över krön och bro 150. Vänster 1 i vägskäl. Vänster 1 i vägskäl. 250. Höger 4 minus halvlång. Upp till krön 60. Vänster 4, 80. Varning, vänster 3 plus över krön. Nyper förbi vägskäl 40. Vänster 1 i vägskäl, smal. Vänster 1 i vägskäl, smal. Till vänster 4 plus. Höger 5 till höger 4 minus 120. Vänster 5, 80. Höger 2 plus nyper. Till vänster 5 minus i krön 20. Vänster 1 i vägskäl 200. Krön och bro 500. Höger 3 minus, sten inner halvlång. Halt maybe 50. Vänster 5 minus över litet krön. Upp 300. Höger 2 plus i vägskäl 40. Vänster 4 minus över krön halvlång 100. Höger 5 minus över krön 100. Vänster 5, 60. Vänster 5 över krön till mål 150. Höger 5, 80. Får inte världens längsta uppbromsningssträcka va? Det var halkigt men jävligt för den. Ja.